Gunnar Nilsen, jag spelar mot Arsenal och så spelar mot B9 och 8. Det är inte Monia, kan du förställa mig? Ja, sjön det är ölla, det är röstar månader alltså men det är en annan läs alltså City till ju annan man spelar om och till klubbfotboll till kvar weekend så där så det är dejligt att kunna spela landslagen alltså alltid läxspel på landslagen och jag har spelat det nu länge då jag faktiskt sommarfri nu så det var nog ställt att få det där och så kan det mot. Och i sen här var det kanske inte så öljande att göra så där. Fast snacka på en sån dist med sån. Ja, jag startade alltså det var såna grejer hej också men det startade dista stöv som man ska alla förhållas till, man ska tåsa och man färra sig att kusera stövnar och allt det där så det har funnits lite. Jakob Mikkelsen, han gavst av landslinjen att när såna så undan capping och två över neckvar vid med Avren som skulle till Santa. Eller tackar vi 18 och han. Är du klar nu? Ja, det är alltid alltså jag vill utomlands nu i vet inte hur han sa det vill sitta alltså jag vänder dagligen vi alltså hemstödna och så jag alltid är klar till. Jag börjar luncha så jag ska ta mig ögon så det är alltid. Och motor vänjeglisten i Frujadagen som var i motor Luxemburg. Hur så var tantisten där? Det var sån det att han som sagt man då var på landstäder och vi alla vinna den listan så vi hade Luxemburg ett bättre än vi så vi har planer för att vinna listan och vi alla ser en ordentlig insats så att det är sån då officiella landstäder så ta till vi så vi alla en ordentlig var. Men det är ganska mer bruk för det ta ända vi är det. Man ganska vanta nu att spela ut vad det om Luxemburg vi möter Luxemburg Atlanta och stötta så det utvecklar och till landstäder så kanske väl det som är att trycka och men det är klart det satt mig av sommar för nu igen tror jag förra veckor så man går ganska sent bättre formen alltså är glömt till det.